Hej Josef, hej. Hej, hej. Du är ute och cyklar, säger. Ja. Vad ska du cykla hem då? Jag ska och repa. Repa till vad då? Ja, till, jag ska vara på en kompis i Lankonsen. Du ska spela gitarr eller? Ja, precis. Vilken låt ska du köra idag? Har du speciell eller? Ja, det är lite hemligt ändå. Ska du vara med på det här SVT, vad heter det, Värmlandsradion? Som P4 var det, ska spela en egen låt. Har du hört det? Ja, nej, det ska det blir jag inte med. Så kan du bli med på Berlinfestivalen. En egen låt. Har du hört det på radion? Det ska vara det. Ja, visst. Ja. En tävling. Den 1 april ska du lämna in låten. Okej. Ja. Det klarar du väl? Ja. Kan du tävla på Berlinfestivalen? Har du inte hört det på radion? På varje morgon säger man att det, innan 1 april, ja. En egen låt. Så kan okay. Du få chans att komma på Melodifestivalen om det är en fin låt. Okej. Okay. Vad ska du repa än? Var här i stan eller? Ja, på musikskolan. Ja, det på musikskolan. Ja, så har han sagt det. Kände du Jan Sandström någon gång? Han var mycket där. Ja. Vad ska du spela officiellt nästa gång? Vad ska du spela med? Vad ska du spela någon plats på något ställe? För publik? Jag ska så här om några veckor på konsthallen. Ja, där kommer jag filma idag, ja. På konsthallen, ja. Ja. Vad heter det orkestern då? Är du ensam eller? Ja, vi har inget namn. Nej. Det är riktigt, ska inte ha namn. Okänt är mycket bättre. Ja. Vad ska det bli sen i livet, tänker du? Ja, du. Det är inte så noga än så länge. Nej, men vad vill du bli då? Ja. Är det musiker kanske eller... Eller programmerare. Ja, så ja. Programmerare till datorn. Ja, precis. Ja, men finns det inte för många sådana programmerare? Eller? Jo då. Det finns så mycket sådana. Men... Ja. Nej, vad ska du programmera för någonting? Något speciellt eller? Nej, det blir inte så stora faktiskt. Jag tror du vet jävla mycket du. Du är hemlighetsfull bara. Ja, det kanske är det. Ja. Är du gift då kanske? Nej. Ska du bli gift då? Det får vänta ett bra tag. Ja, alltså det är farligt att gifta sig, vet du vad prästen säger? Ja. Vet du vad prästen säger? Till döden skiljer oss, säger prästen. Det är för lång tid att vänta det. Det går inte, går inte ihop det där. Nej. Nej. Hur gammal har du blivit nu då? Nu är jag 21. Ja, du är också fan. Du har lov att gå på system i år då. Ja. Du kan gå på system i år då? Ja, visst. Hur gammal ska man vara på här i stan i Arvika? För att gå på systemet? Är det 20 eller 18 eller? Ja, det är 20. 20? Ja. Ska du ha något? Ska du festa ikväll då? Kväll, nej. Är på lördag kanske? Ja, på lördag blir det nog. På diskotek då? Ja, hemma hos någon eller kanske på, eller ute på stan. Där ser vi fram emot Melodifestivalen när du kommer på med gitarrn och sjunger. Ja. Vilken låt ska du spela då i så fall? Oj. Vad ska det handla om då? Vad tänker du? Kärlek eller hat eller politik eller? Ja, kärlek kanske. Då ser vi den. Tack så mycket, tack.